100-årsjubileum heter alltså Brasilien-Danmark. Finalen spelar Danmark med följande lag. I mål Troels, Rasmussen. Nummer 2 Henrik, Risom. Brasilien har samma försvar som mot Sverige och samma anfall som de hade i början och samma anfall som man hade mot slutet. I mål Acacio. Backlinjen nummer 2 Paulo Roberto. Laudrup som var så briljant mot Sverige. Mikael alltså. Olsen. Laudrup skulle det vara den yngre alltså än vad de var länge mot Sverige. Valdo. Giovanni. Valdo. Skickligt gjort. Laudrup, Mikael. Halka. Morten Olsen, jubilaren. Mikael Laudrup. Hittar Risom. Bernardo. André Cruz. Valdo. Valdo, Paolo Roberto, Valdo, Sikkerberg. Bartram till Mikael Laudrup. Längre än Mikael. Som är där med bollen. Och fält av Bernardo. Valdo. John Helt, Mikael Laudrup. Morten Olsen. Laudrup. Det här är inte i meningen, men där är också definitivt en av dem vi kommer få se i VM med Brasilien. Ja, manskapet. Kanske inte så många i övrigt. Här är Laudrup, Mikael. Undan det här låga pressade studsande skottet. Ivan Nielsen. Mikael Laudrup. Risom. Brasse frispark. Morten Olsen undan. Mikael Laudrup. Strångt. Det är 5-6 man i försvaret så fort danskarna får bollen. Högerkanten genom Paolo Roberto här och Valdo 7-a. Har inte varit något sånt i. Mikael Laudrup till Helt springer ut till slut för att lägga hörnan. Till Risom. Tillbaka Laudrup. Troels Rasmussen ut. Ja, som sagt, det är på inläggen som brassarna är farligast. Laudrup, Mikael. Försöker spela igenom till Laudrup. Nu räcker det att säga så eftersom vi bara har en sån på plan nederlag. Heintze. Laudrup. Henrik Larsen just. Cristovão. Valdo. Branco. Brasiliansk spel. Olsen. Nu då. Valdo. Laudrup. Klarar det mesta. Klarar spelat Elstrup och får tillbaka och är fri och gör mål! Ja! Och nu står hela Idraetsparken upp igen och klappar händer.
Det här är en världsartist i fotbollen. I full aktion. Det var Laudrup, Laudrup, Laudrup. Giovanni och Valdo. Jagas av Heintze. Henrik Larsen. Och så Laudrup då. Flemming, Olsen. Povlsen. Valdo såg sig om, ingen att spela. Och ett fint frisparksläge. Olsen. Förbi Ricardo för en gångs skull. Och så fint lyft till Laudrup. 3 reser sig hela stadion. Flemming, Povlsen snor sig förbi. All bevakning. Elstrup. Laudrup. Laudrup då. Också av Bartram. Ingen landskamper genom tiderna. Och kunnat se när det blir 0-4 senast. Till Risom. Laudrup. Och Risom. Sämre. Att döma av det som hänt den här veckan så har Danmark fått ett lag nu som är bättre. Mot Sverige i en halvlek. Första. Så mycket av i den här matchen som i Sverige-matchen. Slarvar där. Laudrup och Flemming. Pauls. Laudrup. Fitt fram. En bit hade han fritt fram, sen kom och störde ut honom till lite sämre vinkel. Jaktans spel. Laudrup. Lars Olsen. Ska vi se vad Laudrup kan hitta på. Jensen, Faxe. Laudrup och Faxe. Lars Olsen. Laudrup tar över. Vad ska det bli nu? John Larsen. Edo. Där är matchen slut. Förkunnar Erik Fredriksson. Danmark har vunnit matchen med 4-0.